grottan. Hallå, hallå, German Scientist här med grottan, avsnitt 8. Och i förra avsnittet hittade vi den här ravinen. Och jag grävde mig in här efter jag avslutade förra avsnittet. Tänkte smälta lite järn och jag märkte också att jag hade glömt bort. Jag hade missat, lämnat craftingbänken där i tunneln. Så jag gick tillbaka och hämtade den. Men det är allt som har hänt. Jag tänkte smälta det där och under tiden börja utforska den här ravinen. Och hoppas hitta mer diamanter. Det ser... Är det där? Nej, det är guld. Men det ser ju rätt givande ut. Det är rätt stor lavasjö, så förhoppningsvis kan det leda någon bra stans. Någon bra stans? Någonstans bra, något bra ställe. Lyser upp lite grann så där. Lite långt emellan ställena, så facklor på båda sidorna kanske är bra. Åh, nej, jag trodde det var... Jag trodde det var en diamant, men det var det. Nej. Det var inte det. Men det här då? Gravel. Konstigt. Creepy. Men ja. Farligt värre. Ja, det finns mer att utforska. Tror jag tar det här stället nästa. Oh shit, yes. Det är stort öppet. Det är sånt här jag gillar. Oh. Inte att åka ner i lavan dock. Lysa upp här. Rätt besviken att det inte är någon diamant i det öppna dock. För det är ju det man vill. Men det leder säkert. Det leder framåt. Och det kommer säkert leda mig till en diamant. Förr eller senare. Så där har vi. Gå hitåt. Ser ut att vara. Ser ut att finnas mer här borta. Oh, farligt värre. Nej, det tog stopp. Det tog slut. Det var väl sådär då. Men här ser det lite öppnare ut. Och lite mörkare ut. Ah, vad hände? Nej! Det var inte meningen. Jag ville lägga en fackla. Det var allt. Här öppnas det upp ännu mer. Yes. Ser bra ut. Ja, det var mer jord. Jag tyckte det såg ut som det var ett träd där bakom. Kan det öppnas upp? Nej, men jag har ett skelett. Eller zombie heter det. Zombies. Är han uppe eller nere eller? Åh nej! Jag får vara lite mer försiktig med att gräva uppåt. Det är nästan lika farligt som att gräva ner. Men inte riktigt, men nästan. Ska vi se. Vart är zombien jag hör? Är han fortfarande ovanför mig eller är han bakom? Oh, där var han. Det var svaret. Så. Om vi kan få ta bort den här. Så kan vi ta oss till ytterligare en ravin. Raviner överallt här. Frågan är dock om det finns någon diamant här. Oop. Ah, dansa. Ge oss diamanter. Bak, upp, fram. Ser det dåligt ut med det här. Andra hållet kanske? Oh, ja, där. Där var det något. Eller något, och vad är det där? En blomma! En liten blomma. Ah! Stackars liten. Jag tyckte det lät så konstigt. Jag hade aldrig hört det ljudet. En brinnande. Eller ja, kanske. Men jag vet inte. Det var ett udda ljud i alla fall. Ja. Vänta. Jag tror det är en dungeon där. Eller så är det bara lava som har blivit konstigt. Men nej, visst. Är det en dungeon? Jag tror nog det är det, ja. Låter rakt som det är en zombie dungeon. Så det var ju trevligt. Underbart faktiskt, skulle jag rakt säga. Så, tack för den. Kan vi ta... Konstigt. Ah. Man kommer ju kunna...
tillverka Mossy Cobble i nästa uppdatering. Men vi gör sådär, så kan de få droppa ner här eller något. Nej, jag vet inte. Upp, upp. Kan jag placera lite facklor och titta in, kika in, säga hej. Måste bara lysa upp lite mer så att det inte spanar fler. Här var det en liten grej, känns det som. Mer hästarmor. Ah, ja. Jag behöver aldrig ha så mycket cobblestone i alla fall. Järn är bra. Järn är mycket bra. Som sagt, cobble kommer jag hitta mer. Jag kommer aldrig behöva ha så här mycket i hästarmor heller i och för sig. Men det känns mer värdefullt än ja, en cobblestone. Men det var väl det. Och jag brukar ju ta mossy cobble, men jag lämnar det för att jag kommer kunna tillverka det i framtiden. Så det är lite synd nästan, tycker jag, för jag gillar att det finns några block som är lite så här svåra att få tag i. Men shit happens. Den där leder någonstans. Återgår vi till vår quest för diamanter. Tror vi får gå tillbaka till hur det nu var vi kom i den här. Det här är ju någon annan ravin än den jag först var i, tror jag. Så jag är helt vilse. Mer vatten. Jag tror vi gör så här. Oj, nej, men det var en till fladdermus som dog. De är inte så smarta direkt. Hur gör vi nu? Så. Så där, så har vi en liten säker väg. En säker väg. Det är bra att ha. Här öppnar upp sig igen, ser det ut som. Det är bra. Men vart är diamanterna? Ja, det var sista facklan. Och så la jag den på. Och det är en zombie. Aj, vad gör jag? Jag är lite klumpig idag. Vad var jag tänkte göra nu? Facklor, just det. Men det kan jag inte, för att jag har ingen kol. Jag måste hitta kol. Jag får väl ta... söka efter kol. Finns ju lite här var. Jaha, ja visst. Du får det om du vill. Det borde bli tillagat zombiekött. Bara för att, liksom. Ja. Det där ser inte ut att leda någonstans direkt, så... tror jag ska återgå till... om jag lyckas hitta... Vad det nu hette. Eller vart det nu var, rättare sagt. Men, skämtar du med mig? Jag måste bara kolla, jag tror... ja, precis. Jag tror att jag glömde att ställa in klockan. Och det var precis det jag hade gjort. Jag är jätteduktig på det där. Och jag tänker varje gång innan jag ska spela in ett avsnitt. Och nu ska jag komma ihåg att starta klockan. Men icke då. Ja, jag är sämst. Så. Nu drunknar jag snart. Nej, det gjorde jag inte. Men vad behöver jag inte? Det där kan jag hitta sen. Upp. Så, tack. Kol, mer kol. Nej, jag hackar men inget händer. Så. Så där, ja. Jajamän. Ja, nu har vi... så vi kan göra lite facklor. Det är kanske onödigt att göra det svårt för mig att ta kolet i vattnet. Men, ja. Just det, jag hade 7 facklor kvar. Där. Så... tror jag använder det sista trät också. Så där. Nu har jag så det räcker en stund till. Och sen är slut. Får vi gå upp och hitta mer träd. Eller gå tillbaka kanske. Eller någonting. Men nu måste jag bara hitta tillbaka. Ni kommer skrika på mig i kommentarerna. Martin, jag inte hittar. Men jag ska... Vänta. Var det här uppifrån jag kom? Nej, det var det väl inte. Nej, just det. Det var en dead end som jag bestämde mig för att inte utforska. Och här... där har vi den. Så det måste vara ett här. Nej, men just det.
Det är ju någonstans här. För jag kommer ihåg den här delningen. Så jag måste ha kommit härifrån någonstans. Där. Här. Jag kom nerifrån. Vad dumt av mig. Att inte markera det på något sätt. Ja, ja. Här har vi en tunnel som jag vill blockera på något sätt. Jo, tack. Blockera. Yes! Så, ja just det. Så fanns det mer att utforska här, för det där var bara ett ställe. Hej! Hörru, vad hette du då när du levde? Ingen bryr sig. Men, fanns mer att utforska här. Boom, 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 boom. Det fanns en bit längre hitåt. Mer ljus, mer lava, mer diamanter. Fast, som vanligt måste raviner ta slut någon gång. Och där tog den slut. Raviner är lite så här bittersweet. Det är ofta man blir glad när man ser en, men så finns det inget i dem många gånger. Det är sorgligt. Jag kollade, jag trodde det var cobblestone där borta, men det var gravel. Grus. Men det öppnade sig. Vilket är bra. Om det inte leder någonstans, fast det gjorde det. Fast bara till en liten bebispöl, ser det ut som. Om inte den leder vidare. Snälla, led till något större. Jag vill ha mer utforskningar, utforskningsbara grottor. Nej, det ser inte så bra ut. Jag tror att jag har utforskat hela den här ravinen och inte hittat en enda diamant. Disappointed! Där har vi dock en liten spindel. Vimse, vimse, spindel dödar av en tysk. Han var inte tysk. Han var en svensk. Låtsas vara tysk. För att han är dum. Eller något. Okej. Sådär. Nej, just det. Ledde ingenstans. Men där har vi en zombie som står och ska falla ner. Pling! Jag ska bara döda den här också för skojs skull. Och sen så ge mig tillbaka. Eller tillbaka. Jag hugger väl vidare kanske. Eller jag har 11 diamanter. Så det är 16. Ja, men jag tänkte. Jag tänkte jag kanske ska börja hugga tillbaka. Fast det är 2 block åt sidan. Då lär jag ju säkert kunna hitta en diamant till. Men inte så hemskt många, och jag behöver en hel del diamanter till eftersom jag ska ha fullt sett diamant armor, hade jag tänkt. Men även diamant tools, jag behöver ett nytt svärd och en ny hacka. Fast en hacka behöver jag inte om jag ska till end. Men ja, det är kul att ha fullt, så jag satsar på det. Så att det behövs mer. Och just det, jag höll på att glömma bort. Tur att vi inte kom så långt. Tur att hackan var på väg att gå sönder. Så att jag blev påmind att jag behöver ta med mig den här bänken. Där hade jag massa kol också, bra. Så. Så ska vi se, jag ska göra en ny sån där. Och jag har inga pinnar. Just det. Aj då. Jag får nog bege mig tillbaka till... Ska se hur jag ska göra här. Vad vill jag slänga bort? De där. Och så tar vi bort fläsket och dem. Och något mer. Sådär. Så! Det finns ju någon ravin som hade vatten som ledde nästan hela vägen upp. Jag ska ta mig tillbaka dit. Om jag får springa och hoppas så. Den var väl
Häråt, om jag inte minns helt fel. Jo, det var den vi var i slutet av, eller början av förra avsnittet, eller något i den stilen, tror jag. Och det där vi kom ifrån. Japp, just det, ja, det där. Här kommer jag ihåg. Ska vi se. Du. Backtracka lite. Där har vi inte varit och kollat alls, men jag tror inte det. Det leder nog ingenstans. Eller det leder uppåt, men där har vi inga diamanter, så. Ja, där hade vi zombies. Men jag är på ett uppdrag, så de får vara som de är. Men, ja. Så kan det gå. Här har vi det här stället. Ja, precis detta stället. Ska vi se. Där. Ja, det är ju det här vattnet jag ska upp i, ja. Hui! Nu är det dag, underbart. Jag tar mig upp. Jag får se solen på. Det var ju ett tag sedan vi såg solen. Oh shit, ett skelett. Jag vet inte vart skelettet är, men. Oh, vad rädd jag blev. Åh, vilken tur att det blev något ställe som var säkert att stå på. Okej, frågan är hur man ska ta sig dit säkert. Det är ett skelett. Där, det där är nog vår bästa chans, fast den inte riktigt. För jag har knappt. Okej, men nej, ah, shit. Nej, det var det jag behövde. Fast skitsamma. Jag for ner så långt. Jag kan använda vattnet för att ta mig hit. Och hej, det är en ko där. Han bara står och tittar på mig. Okej, det är skelett som kommer skjuta mig om jag går över här. Farligt, farligt. Och där, åh nej. Åh nej. Ja, men jag gör så där. Då är det ingen fara att hoppa hit. Okej, det var ingen mobb här. Bra, bra. Nu är uppdraget att ta sig dit. Eller kan man. Vi har ju knappt. Vi behövde den där jorden jag slängde ner. Ja, fast vi kan ju göra så här också. Vilken tur att det var behändigt utplacerad jord här. Nej, jag har inte vad säger man? Planerat det här avsnittet. Det var bara dumt ordval, men ja. Okej, så skelettet är. Vart var det? Där tar vi på hand om det först. För säkerhets skull. Så. Inget annat skelett. Vart är den snabbaste vägen då? Det är läskigt. Läskigt värre. Jag tror jag gör så här. Bara för säkerhets skull. Så har jag något att hoppa ner i om det skulle behövas. Så där. Så. Så. Åh, sprint! Yes! Kossor! Det här var ju redan djupt. Eller så är det ett berg jag är i. Eller djupt och djupt, men. Det var högre upp. Jag trodde det var liksom någonting. Trevligt. Ska vi se om jag kan ta mig upp på något säkert ställe. Typ om jag blockerar. Oof, farligt. Rinner det där bort nu eller? Eller jag kan göra så där. Så trevligt. Och så kan jag flyga upp. Mu på dig själv, hörru. Nå, då var avsnittet slut. Jag ska bara se om jag kan ta mig upp till toppen på något sätt. Toppen. Här kommer jag. Det är toppen, toppen. Vart är toppen? Kom igen. Gud, yes! Jag gör det där så sällan, men det gick ganska bra ändå. Så! Shit, det här var ju en trevlig biom. Nice. Jag ska göra en pelare här. Så att jag vet vart jag var. Vänta, vart var jag? Vattnet. Där vid lavan, ja. Här blir bra. Bara inte ett skelett skjuter ner mig.
Så. Där. Trevligt. Då var det dags att avsluta det här avsnittet. Jag får tacka för att ni har tittat. Och nästa måndag kommer nästa avsnitt. Då jag beger mig ner i grottan igen. Och hittar mer diamanter. Så jag får väl tacka för att ni har tittat. Som jag säkert sagt 2 gånger redan. Men ja. Ciao.